Vi fick just höra att det är 15 minuter kvar. Ja. Ja, men du är klar redan. Nej, alltså vi har väl lite att fixa och dona med. Du ser ut som en miljon redan. Du, jag är, vad ska man säga, inoljad. Så jag blänker ju. Glittrar och skimrar. Och, inte bara på skinnet utan även i själen. Ja, faktiskt. Det ska bli så kul. Jag har längtat och väntat. Och, allt det där vet du. Ja. Hur har du känt på förbedömningen tycker du? Ja, men det var kul. Det var himla kul att kliva upp. Mm. Det är tufft motstånd. Det är bra tjejer. Så jag tycker vi alla är värda en fet medalj. Mm. Ja, eller egentligen är vi värda lite vatten och mat. Mm, men det får ni ta sen igen. Ja, det tar vi sen. Ja, ni får ta i det igen. Ja, vi tar igen det sen. Ja. Vad är det första du kommer dricka och äta när du kommer ifrån det här? Jag vill ha vatten först. Ja. Men sen vill jag äta någonting gott. Så det spelar inte så stor roll vad det är. Ostmacka kanske. Ja, fy fasen vad det vore gott. Skogaholmslimpa med smör och ost. Va? Blir inte du jättesugen när du hör den? Jag ska gå och ta det nu faktiskt. Jag ska avbryta intervjun. Ja, gör det. Men du, jag tycker du är helt fantastisk. Du ser jättebra ut. Tycker du? Tack. Det ska bli jättekul att se ditt fria program här. Ja. Vi får se. Jag hoppas jag sätter allting. För jag har tränat och tränat. Är det något nytt för vi som vi får se? Eller? Ja, men det är ju alltid nytt. Herregud, det är ju nytt för varje tävling. Det är det som är själva grejen. Och det är det som är själva grejen. Ja, hur mycket har du tränat då i timmar? Alltså jag börjar ju jämt sent. Mm. För jag jobbar bäst under press. Mm. Så jag började väl för 2 veckor sedan med själva koreografin. Mm. Så nu, men då har jag kört kanske en halvtimme varje dag. Okay. Eller, nej, nu gör jag. 5 minuter varje dag, 10 minuter. 5 minuter varje dag? Ja, efter varje träningspass typ. Du, vad är det för musik då? Ja, men det avslöjar jag inte nu heller. Men, det är sånt man känner igen. Det här kommer ju sändas efter. Jaha, men då viskar jag då. Ja. Ja. Nej, men det är lite Michael Jackson. Mm. Mm. Och så är det den här, vad fasen heter? Vad heter den här I Love Rock and Roll? Med Joan Jett. Mm. Oh, den är ju bra. Mm. Med lite tryck i sådär. Och sen den här Michael Jackson-låtarna, det är Bad och Dirty Diana. Ja, vad kul. Jaha, jag hoppas det blir bra. Ja, vi får väl se. Ja, det får vi. Ja. Stort lycka till. Tack snälla. Hej.